Hej, hej. Hej. Hej, jag heter Maja Hermansson som sagt och jobbar på Brombergs bokförlag som har den stora äran att få ge ut Kristina Kapelins nya bok. Vi kanske skulle ha en bok här uppe på scen, tänkte jag. Jag hämtar den. Tack. Sådär, Kristina Kapelin är säkert bekant för många av er. Utrikeskorrespondent på SVT, journalist och författare. Har bland annat skrivit en bok som handlar om Berlusconi, som ni säkert är många som har läst. Och en bok som heter Italiensk dagbok, som finns i vår monter om man vill köpa, som handlar om livet i allmänhet i Italien. Men det här är alltså en biografi om den nuvarande påven, påve Franciscus. Först och främst, så känns det, Kristina? Den är ju precis nyutkommen från tryckeriet. Jo, men det känns ju som det alltid gör när man har skrivit en bok, att det är någon sorts skräckblandad förtjusning. Det är väl, hela sommaren har varit ett enda fram och tillbaka. Det här rätt, har vi fått det här rätt för oss? För det här är ju en annan värld faktiskt, som jag nu har gett mig in i. Och det är ju en del av det fascinerande i det här projektet, att verkligen tränga in i den här parallella världen som är så egentligen faktiskt väldigt påtaglig i Rom, och som ju är väldigt viktig för 1,2 miljarder katoliker runt om i världen. Ja, och det är ju en biografi, men den är inte så traditionellt hållen. Själva ramberättelsen, eller kärnan i boken, handlar om en väldigt annorlunda vänskap. Vill du berätta lite om det? När jag tänkte att man måste på något sätt få en väg in för att göra det lite mer spännande kanske, så att det inte bara känns som en torr biografi. Och då hade jag turen att lära känna en argentinare som har bott i Sverige sedan 70-talet. Han kom hit som politisk flykting och som kontaktade påven i samband med att han läste en förfärlig historia i tidningen om hur en argentinsk man hade legat död i sin lägenhet i 2 år innan han hittades. Och det där gjorde Carlos så ont, både tror jag för mannens öde, så mänskliga öde, men ännu mer naturligtvis därför att det var en landsman. Och han skriver till Argentinas president. Han skriver till någonting som han kallar för kontoret för mänskliga rättigheter i Argentina. Han får inget svar, det går flera veckor. Och då tar han fram datorn igen och så skriver han ett mejl till påven, som ju också är argentinare. Och han får svar inom loppet av bara några timmar. Och där inleds en korrespondens som sen leder fram till att påven bjuder in Carlos och hans tvillingbror Rodolfo, som tyvärr gick bort i somras, till Vatikanen. Och där halkar undertecknad in på ett bananskal. Ja, och det här är ju på något sätt lite talande för vilken typ av påve det här är, som är så pass närvarande och reagerar direkt på det här mejlet. Vill du berätta lite mer om teckna ett litet porträtt av påven? Vem är han? Ja, alltså jag har ju då tack vare Carlos också faktiskt träffat honom i egen hög person, för att när Carlos sen kommer till Rom så kontaktar han mig, och det var vår första kontakt. Och då kan jag säga att i ett sånt här lite mer intimt sammanhang, jag stod ju där och tänkte att nu kommer jag att dona liksom. Det här går inte, jag vet inte vad jag ska säga, jag vet inte hur man ska uppföra sig. Så är det faktiskt så att han är väldigt, alltså nästan lite blyg faktiskt i den här mer intima, nära kontakten. Medan han ju däremot som påve är väldigt utåtriktad och vad ska vi säga, ja, utåtriktad är väl rätt ord, förlåt, jag kommer inte på något bättre. Men han är som sagt var verkligen en ovanlig påve, och det visade han redan när han steg ut på balkongen efter valet, påvevalet 2013. Där han, ett, att han väljer namnet Franciscus. Franciscus var ju en rebell i kyrkan, en fattig munk som ansåg att det var för mycket flärd och pompa och ståt i Vatikanen, och som ville så att säga ner till verkliga kärnbudskapet i kristendomen.
Han kallade sig aldrig för påve faktiskt. Han kallade sig för Roms biskop. Och det är han också. Och därmed markerade han att han först och främst vill vara en själasörjare. Och där han är reformator, det är just vad gäller Vatikanen och, själva maktapparaten i den katolska kyrkan. Och det har att göra med både, det har rätt mycket att göra med skulle jag vilja säga, att han har verkat i en stor katolsk kyrka i ett land långt ifrån Italien. För att Vatikanen är väldigt färgat av Italien. Det är ju där det har legat i hundratals år. Och faktiskt är att om man känner till liksom hur det fungerar i den italienska administrationen och förvaltningen, så när man kommer in i Vatikanen så känner man igen en hel del sjukdomar skulle jag vilja säga. Det har ju varit liksom en enorm italiensk dominans i Vatikanen under århundradena. Och här kommer då en påve långt bort ifrån som har sett liksom en helt annan, kyrkan i en helt annan miljö och känner liksom att kyrkorna som är ute i världen måste få större inflytande i Vatikanen. Och det är det bland annat han försöker göra. Plus att han verkligen försöker att få det här till en mer transparent och normalt fungerande organisation. Och han har ju rört om ganska mycket i Vatikanen. På vilket sätt har han gjort det? Ja, om vi ser då till, som sagt, var till själva maktstrukturer och sånt där, så tillsatte han ju väldigt tidigt en särskild kommission av externa experter som skulle genomlysa allt det som har med ekonomi att göra. Alltså dels de så kallade kongregationerna som är som ministerier kan man säga. Men också den ganska skandalomsusade Vatikanbanken som heter IOR. Som ofta har anklagats och visade sig med rätta för att ha sysslat med penningtvätt och alla möjliga skumraskaffärer. Och då kommer det fram en väldig massa i den här kommissionen som för övrigt italienska journalister har berättat om väldigt ingående i två böcker som jag har läst och delvis citerar i min egen bok som är ganska otroliga. Till exempel kongregationen för helgonförklaringsprocesser. Alltså där man förklarar helgon och hur det går till och liksom vad det kan kosta att få ett helgon förklarat och så där vidare. Det är ett exempel, men vad han vill där är till exempel just att det ska inte kosta en massa pengar. Det ska inte vara dyrt att få ett helgon förklarat. Det ska inte heller vara dyrt att få sitt äktenskap annullerat. För ni vet kanske att är man katolik och man vill skilja sig för att kyrkan ska ta en tillbaka så att säga, så kan man inte göra en världslig skilsmässa, utan då måste man göra en religiös skilsmässa. Och det kostar idag mycket pengar, eller har kostat ända fram till nu. Där påven faktiskt har gjort en sorts snabb skilsmässa där man bara betalar någon sorts administrativ avgift. Ni förstår säkert att det här är ganska kontroversiellt. Och det här är bara några exempel. Även vad gäller pedofili har han faktiskt med kraft ingripit dels i lagstiftning. Men om jag ska vara uppriktig tror jag kanske att ännu viktigare är att han markerar så tydligt när han talar om att detta är absolut oacceptabelt. Han har jämfört pedofili med en svart mässa. Och jag tror personligen liksom att det riktiga sättet man kommer åt pedofilin i kyrkan är nog inte så mycket egentligen med lagar och regler som att man på ett väldigt tidigt stadium i prästutbildningen gör det väldigt klart och tydligt att detta är fullkomligt oacceptabelt. Att kyrkan inte kommer att skydda sina egna i den här typen av sammanhang. Ja, och sen är det ju flera andra aspekter av påven som man ändå får se som ganska liberala, i alla fall i förhållande till tidigare påvar. Synen på kvinnor, synen på homosexuella, på andra religioner. Kan du utveckla det lite grann? Ja, han har ju dels en väldigt tydlig ekumenisk inriktning. Och det ser vi ju bland annat på det faktum att han faktiskt kommer till Sverige. Och det gör han ju för att högtidlighålla 500-årsjubileet av reformationen. Och reformationen är ju den kristna kyrkans största och mest såriga schism kan man säga. Alltså här en stor del kristna lämnar den katolska kyrkan. Det utbryter ett krig. 30-åriga kriget är ju ett religionskrig. Och jag är tillräckligt gammal för att ha varit med när katoliker och protestanter dödade varann på Nordirland.
Så att det här är alltså att han kommer hit och är med om att fira detta är väldigt viktigt. Och minst lika viktigt, så som världen ser ut just nu, är hur han verkligen försöker få en bättre och fungerande dialog med den muslimska världen. Som den gamle påven, den tyske påven Benediktus den 16, där han gjorde ett ganska så allvarligt klavertramp som ledde till att man fjärmade sig från varandra. Och här har då istället Franciscus tagit emot väldigt viktiga företrädare både för shia och sunni muslimer och han markerar väldigt ofta att liksom, vi tror det är samma gud, så att säga. Vi tror alla på samma gud, vilket ju är ganska kontroversiellt naturligtvis att säga, både i den kristna världen och i den muslimska världen. Vad gäller kvinnorna, så det är ett av de kapitlen som jag tyckte var mest spännande att skriva, måste jag säga, därför att det visar sig då att om man tittar på siffror så ser man att det finns ungefär 800 000 kvinnor som arbetar i den katolska kyrkan. Här har vi alltså nunnor och vi har lekmannanunnor och vi har kvinnor som kanske undervisar i katekes och så vidare. Förlåt, nu heter det katekes på svenska? Katekes. Det blir sådär, katekismo heter det på italienska. Och om ni ser på hur många männen är så är de ungefär 400 000. Så det är ganska anmärkningsvärt att det är nästan dubbelt så många kvinnor som arbetar i den katolska kyrkan men som faktiskt inte har något inflytande. Och då var det också spännande när jag talar med kvinnor i den här världen att höra att, för vi har ju en tendens att se det som att det riktigt stora problemet är om kvinnor får lov att bli präster. Men en del av de kvinnor jag talar med säger att det är inte så mycket det som allt det andra. Det vill säga att vi inte syns, att vi inte märks, att man inte drar lärdom av det vi gör. Det finns ju en enorm massa väldigt modiga nunnor runt om i världen som verkligen hjälper människor på alla möjliga sätt. Alltså både vad ska vi säga, som arbetar i skolor, som arbetar med sjukvård, som skyddar kvinnor, ofta väldigt utsatta kvinnor. Och som faktiskt också stryker med, alltså, ja, helt enkelt blir mördade för det arbete de gör. Och med rätta säger de varför får inte vi synas och höras? Vad gäller de homosexuella har han ju sagt klart och tydligt, han har sagt vem är jag att döma om en homosexuell vill närma sig kyrkan. Och i just det sammanhanget har han också blivit kritiserad därför att man tycker att han säger en sak och gör en annan. Tror jag att man måste komma ihåg dels att kyrkan, det här är alltså 1,2 miljarder människor i hela världen som påven ska leda och styra. Och naturligtvis med enormt stora regionala skillnader mellan dessa kyrkor och hur de ser på olika frågor. Och också att påven, en teolog jag talar med, tycker han uttrycker det så väl, för han säger att påven måste vara både en profet, eller den här påven är både en profet och en själasörjare. Alltså han ska dels ska han på något sätt visa vägen framåt, men han måste också hålla ihop sin jord. Han får inte splittra sin kyrka. Så att de här uttalandena som vem är jag att döma, visa större tolerans, låt kvinnorna få höras i kyrkan, släpp in fler lekmannakvinnor, konstigt ord, i kyrkan, öppna för kvinnliga diakoner, det är profeten. Och den som sen kanske kan verka ta steget tillbaka, det är han som måste tänka på att han har 1,2 miljarder människor att tänka på som ser på de här problemen på väldigt olika sätt. Så att kanske är det så att det enda sättet att hålla samman den här organisationen är att göra så här. Samtidigt som det naturligtvis är en organisation med enorma inre spänningar. Och som jag tror just kanske vad gäller kvinnor och homosexuella är två faktiskt centrala frågor där man måste förändra lite fortare än vad man har gjort i det förflutna. Ja, om man tittar på påve Franciscus och hans bakgrund, han är ju något av en man av folket kan man säga. Kan du berätta lite mer om vem han är från början, vem var han? Ja, han är ju son till en av miljontals italienska familjer som utvandrade till Argentina på den tiden där Argentina var liksom the land of milk and honey. Hans familj kommer ifrån Piemonte.
Det var tydligen så att man åt risotto alla piemontese, det var tillhörde söndags middagarna i den här stadsdelen i Buenos Aires där han växte upp. Han hade en varmt religiös farmor som han älskade. Och familjen var religiös, men hans mamma blev faktiskt väldigt besviken när han sa att han ville bli präst. Hon ville inte det. Det tog många år för henne innan hon accepterade att han faktiskt valde den här banan. Så han känner kallet väldigt tidigt och då söker han sig till jesuiterna. Och det har jag en av de många saker jag har fått lära mig under tiden att jag har skrivit den här boken, att jesuiterna är en sorts, det är som att söka till Oxford och Harvard för en ung religiös man. Det är verkligen liksom en elitutbildning. Vi protestanter har en väldigt sned bild av jesuiterna eftersom de var så starka ungefär samtidigt som Luther kommer in i bilden och försökte så att säga förhindra att människor skulle lämna den katolska kyrkan. Tyvärr ser jag att tiden går så väldigt fort som den alltid gör när man har trevligt. Men i alla fall, han kommer alltså från en lägre medelklassbakgrund kan man säga. Och har under hela sin gärning i Argentina verkligen satt de fattiga i centrum. Vilket framstår lite grann som en revolution nu i Rom. Men vilket ju är det fullständigt naturliga naturligtvis när man kommer, när man verkar i ett land där det finns ofantligt många människor som har sån enormt behov av hjälp och i alla avseenden. Han drar helt enkelt in, kan man säga, Sydamerika. Han drar in Sydamerika, men jag skulle säga kanske alla eller väldigt många fattiga länders mest centrala problematik i Vatikanens maktpalats. Och därigenom, bara därigenom förändrar han kyrkan. Ja, då har vi kort om tid kvar. Men sist, kan du säga någonting om vad påven har för betydelse rent politiskt utöver liksom den makt han har inom kyrkan, den katolska kyrkan, den världspolitiskt? Ja. Alltså, man kan ju säga att alla påvar har betydelse genom att de har så många medlemmar så att säga. De leder så många människor. Men just den här påven har ju tydligt markerat att han verkligen vill höras i världssamfundet. Och han är en väldigt god kommunikatör. Han har skrivit en så kallad rundskrivelse om miljön som kom ut ungefär ett halvår före det stora klimatmötet i Paris. Och som man kan säga att majoriteten av den internationella miljörörelsen var enormt positivt inställda till. Han har, som jag sa, verkligen arbetar på den interreligiösa dialogen, vilket jag tror är väldigt viktigt för fredliga relationer i världen. Och han talar också väldigt tydligt och kraftfullt för att vi alla måste hjälpa världens migranter och flyktingar. Det där är väldigt centralt. Han har gjort två resor. Hans första resa gick till Lampedusa. I april var han på Lesbos och tog med sig tre muslimska familjer tillbaka till Rom. Han upphör liksom aldrig, varje gång man går till Petersplatsen så spikar han, hamrar han på den spiken så att säga. Och det tror jag också är viktigt idag. Ja, Kristina kommer stå här och signera och vi kommer sälja böcker. Tack så mycket Kristina. Tack själv. Tack alla ni.